Ni helt underbara. Alltså, jag har aldrig kört så här hårt på den här scenen. Det är tack vare er. Jag är så himla tacksam. Gud, jag måste skryta. Jag är så himla tacksam att ni alla har kommit hit ikväll och tittat och lyssnat och sjungit med och dansat. Det betyder allt för min dröm att få stå på den här scenen. Scenen. Jag kan prata om det. Jag älskar er. Nu börjar bli väldigt varmt. Så jag tar av mig lite. Nu. Vi börjar närma oss slutet. Rätt. Exakt rätt. Det är så man ska känna. Och jag menar inte slutet på the end of the world. Även fast vi måste ta hand om den också. Vi är vegetarianer. En bra dag. Jag menar slutet på mitt sätt. Och jag vill köra en låt tillsammans med er. Men då behöver jag att alla står upp. Jag menar att alla sjunger med. Ni är med där uppe. Är ni med där uppe? Är ni med? Är ni med där? Här framme. Alla som kan stå, ställ er upp. Jag vill att ni sjunger hands i refrängerna. Och jag vill att ni dansar och sjunger så högt ni kan, Uppsala. Nästa låt. Det handlar om ny kärlek, nya relationer, lycka, dans. Här är hands on you. Jag vill ha allt, Uppsala. Vi ser det. My friends, I put on the curtains, I turn on the lights and put it away.